du ska få ut ordentligt med hästkrafter ur din nya motor så krävs det att du har ett riktigt bra block som grund att bygga på. Vi ska titta på lite olika block. Den här bilen som jag byggde för 30 år sedan har ett Cape Black aluminiumblock. Jag älskar mina aluminiumblock. De är lätta, vilja kan bära runt på dem själv. De avleder värmen bättre. Och just det här att du får bort 70 kilo längst fram på bilen, det är värt väldigt mycket. En del säger att ett aluminiumblock är dyrt. Jag köpte det här blocket precis innan min dotter föddes, typ 30 år sedan. Och slår jag ut det på 30 år, då kostar det en tusenlapp eller två per år. Nej, vem har inte råd med det? Cape Black är ett gammalt välkänt företag som har funnits sedan 70-talet. Man gör aluminiumblock till Hemi och man gör även Cheva Big Block. Cheva Big Block finns i höga 12-däck-varianten och det finns även i low-däck vanligt. Det som är speciellt med de här blocken är förutom att de är gjutna i aluminium och är lätta så är de också förstärkta på några kritiska punkter. Här ser vi hur det ligger förstärkningsribber som styvar upp cylinderraderna. Man ser även här hur man kan ha en extra bult. Två extra bultar upp i toppen som gör att man får en bättre tätning på topplockspackningen. Den här lilla guldklimpen tillhör en av våra superkunder. Den är uppbyggd kring ett Word Products aluminiumblock. Word Products gör väldigt fina block till många olika märken. Vi ska titta på lite fördelar med dem. Man har förstärkningsribbor som går längs hela blockets sida. Det här blocket har splayed överfall. Det innebär att bultarna som sitter ute i kanten här går inte rakt ner utan de går lite snett ner. De går snett ner och fördelar kraften ut i blocket. Tittar vi sedan uppe i lyftargalleriet så ser vi ett par stycken förstärkningsribbor som är ingjutna. Detta gör att blocket hålls ihop bättre i vinkeln så att det inte separerar och flexar. Någonstans runt 1500 hästkrafter börjar aluminiumblocken att flexa. Då är man tvungen att gå upp till ett gjutjärnsblock eller ett väldigt dyrt billigt aluminiumblock. Ett gjutjärnsblock som är bra är antingen Merlin som i det här fallet eller Dart. De är väldigt snarlika. Du har de här extra fästörerna som vi såg förut. De här möjliggör att man får en extra bult upp i toppen som ligger ovanför varje cylinder. Det finns redan original här på dessa två ställen men de här tar varsin cylinder dessutom. Det är någonting som GM införde på CTL1-motorerna. Sen finns det också fästöron ner i blocket. Det här gör att man kan lägga en täckplåt och täcka de här oljehålen så att oljan inte faller ner på kamaxel och vevparti. Det finns dubbla bulthål om man vill ha racemönstret från DRC-blocken eller om man vill ha original. Det har också stålöverfall som är... Tja, jag heter Valle. Vi befinner oss i mitt garage och bakom mig har vi min Chevelle 69 med en Cheva Big Block Create Motor 502. Det är en 502 Big Block Create Mark 4, fyrbultat är också såklart. Ja, en performance-motor, den är gjord för att köra med. Man behöver inte mäcka, skruva och doma så mycket, utan den håller helt enkelt. Och det går att gasa på och det rör på sig, så att, jag är nöjd. Jag har en 68 GTO med en... ZZ 502 fyrbultat boat lock i.
Det tycker jag funkar alldeles utmärkt. Ja, hejsan. Jag heter Robban och jag har den här T23 Forden som har en skeva småblocksmotor med ett World Block som är lite annorlunda mot originalblocken. För det första så vägde det, tror jag, 21 kilo mer än originalblocket, så det är mera gjutjärn i det. Ramlageröverfall och sånt här, de är i stål och fyrbultade, alla fem. Och de yttre bultarna är vinklade då ut så de får bättre grepp i blocket då. Sen är bulthålen då för topparna, är det botten i så det kommer inte ner i kylkanaler och sånt. Så behöver man inte bry sig om att täta så där. Samma block som Hot Rod Robban har i sin 23a finns även i aluminium från Bill Mitchell. Här ska vi titta på när vi bygger en 427 small block, hela aluminium, på 684 hästkrafter. Take a look around me, taking pages from a magazine. Tjena, Peter, bor i Västerhaninge. Har en 65a Pontiac. Motorn är en strokad 400, så att han är på, med veven som har 450 slag, så är han på 488. Det är ett original gjutjärnsblock från en 400-maskin, daterat 1967. Och det håller fruktansvärt bra för den här effekten. Jag har aldrig ägt en Pontiac. Trots det har vi blivit lite utav specialister. Det måste bero på vårt goda samarbete med Kaufmann Racing. Här bygger vi en kompressormatad helaluminium 511 till vår kund Pontiac Micke. SpeedPro tillhandahåller aluminiumblock till HEMI-motorer från Bill Mitchell, Mopar Performance och Kate Black. Vi bygger en Hot Rod-motor. Vi använder ett block från Indy och bygger en motor på 818 hästkrafter. Men den är så snäll och körbar så man tror inte det är sant. Våra goda vänner på Thea Performance gör ett jättefint aluminiumblock till Buick-motorer. Jag har byggt min motor med ett vanligt förbultat skevablock. Det går jättebra, men det krävs en del arbete. Det här var sjukt kul. Med ett par toppar i bak och en helaluminiummotor från SpeedPro är det inga problem att dra iväg.